Det händelser som blir till nyheter är bara ett litet urval, en liten del av allt som händer i världen. Nyhetsbyråerna och redaktionerna gör urval, de väljer ut vad som ska bli nyheter och vad som inte ska bli det. Konkurrensen med andra medier om publiken är stor. Medierna måste därför ständigt komma med nya berättelser som är tillräckligt spännande, dramatiska och intressanta för att publiken ska vilja ta del av dem. När det gäller mediers innehåll och nyheter i samband med frågor om demokrati och politik är det därför viktigt att komma ihåg hur styrda medier är av att underhålla publiken och därför av att dramatisera delar av verkligheten. En bra så kallad säljande nyhet är alltså inte någonting som bara finns ute i verkligheten, utan det måste väljas ut och berättas på ett tilltalande sätt. Några av kraven på hur en nyhet skapas är att den kan vara aktuell och berätta om något nytt, något som inte är tidigare känt, något som händer just nu. Nyheten ska gärna ha ett så kallat allmänintresse, alltså kunna intressera så många människor som möjligt. Nyheten ska gärna vara berörande genom att vara rolig, hemsk, upprörande, sorglig, vacker och så vidare. Nyheten ska helst vara geografiskt och kulturellt närliggande så att publiken kan känna igen sig. Och nyheten får också gärna vara billig att producera, alltså kräva så lite arbete och arbetstid som möjligt för journalisterna.